Inför dansens dag den 29 april har vi träffat dansgruppen Head Over Heels som sysslar med en ganska ovanlig dansform i Helsingborg. Vi dansar en dans som heter American Tribal System. Och det betyder att de som dansar tillsammans är en tribe. Det har ingenting med indianer att göra, utan man är som en liten tribe varje dansgrupp. Man ställer upp för varandra, man dansar tillsammans. Vad är det då för slags dans som gruppen sysslar med? Det är en improviserad dans som har sina rötter i Indien och stamsamhällen. Så det är 20% orientalisk magdans, 40% flamenco och 40% modern dans kan man säga. Men om det är improviserat, hur kommer det sig att ni alla gör samma rörelse då? Ja, det är det som är det fina i kråksången. Man gör en rörelse och ser tecken till som publiken där förhoppningsvis inte ser. Men de som dansar bakom en ser tecknet. När jag gör tecknet så följer de. Och sen kan alla över hela världen dansa tillsammans. Head Over Heels har inte hört talas om att det skulle finnas fler i Helsingborg med samma intresse. I Malmö vet jag att det har en systergrupp. Och nu hoppas det att deras tribe ska växa sig starkt under kommande säsong. Så alla kan dansa oavsett ålder och kroppsform och omständigheter, och vi vill gärna bli fler för det blir mycket mer liv och rörelse och glädje i dansen om man är många som dansar tillsammans.